Hej och välkommen till Guldfågeln Arena och showen Gramofon och Spegelboll. Jag har med mig upphovsmannen Peter Glytt. Hej Peter. Hej, det är det. Välkommen tillbaka till Kalmar. Tack så mycket. Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Showen handlar om 70-tals, mycket 70-talsmusik. Vilken glädje mig. Berätta lite om hur uppläggningen har gått. Ja, vi har förberett oss med att dansa mycket i V-jeans. 70-talet var mycket V-jeans och även platådojer. Jag har tagit med min gamla platåträsko som jag har målat i silverflake. Mycket trevligt, ser ut som en Håkan Arvidssons skor från 80-talet måste jag säga. Men det är säkert funkar att dansa i det med. Ja, de är svåra att röra sig, men det kanske var svårt för Håkan också att få styrning på sina skor. Jag minns inte. Nej, ja, få ordning på en sko är inte så lätt ibland, det måste jag säga. Ja, Fredrik, förbereder de sig, dina artister? De laddar för fullt nu nere i logen med uppsjungningsövningar och sminkning. Ja, men då ska vi gå ner till logen och vår reporter Janki Lillevall. Tack Billy, men det är oroväckande för den här logen är tom. Tillbaka till dig i studion. Aha, har du koll på det här Peter? Nej, vad fan. Det är väl lite på samma sätt när Peter själv spelade fotboll. Han var faktiskt med i Kalmar FF på min tid och provspelade. Men då hittade han inte mer spelare heller. Hej Nanne, har du sett spelarna? Dina eller mina? Mina. Nej, men vad har du för taktik idag? Jo, då ställer jag upp med klassiskt 3-2-1-2 system för publiken kommer vara väldigt orörlig i mitten på denna yta till en början. Den vise pekar på månen. Jaha, ja. Jag spelar i alla fall Sven på denna sidan, Robin på denna. De kommer få ta ett stort ansvar i defensiven och låsa den här ytan och den här ytan. Samtidigt som de snabbt ska kunna vända upp på mig med ett taktbyte eller en tonalshöjning. Definitionen på idioti det är att göra likadant och förvänta sig ett annat resultat. Oskar, han kommer få ta ett stort ansvar i defensiven och vara spelbar hela tiden. Jag kommer behöva kunna vända spelet på honom. När vi minst anar det så ställer oss livet oss inför en utmaning för att testa vårt mod och vilja till förändring. Jo. Hanna och Elin spelar här i mitten och de kommer att röra sig utåt vänsterkanten för här kommer publiken vara som mest sårbar eftersom de sitter närmast baren. Vi kommer attackera med hjälp av deras fina stegesättning och fina fotarbete. Det finns inga stora handlingar. Det finns bara små som utförs med stor kärlek. Nina och Malin kommer ha en friare roll här i mitten och ge sig in i boxen på detta viset. Jag kommer gnugga på här i mitten och jobba mycket i djupled både framåt och bakåt och låta käften glappa på värsta ryddström strömma ner. Jag kommer också att jobba i en jättetajt skjorta så de inte får tag i mig. Om du inte vet vad du ska så hamnar du säkert någon annanstans. Ja. Hej. Men som ni ser har han fortfarande ett hyggligt löpsteg. Det är riktigt att han spelar fotboll i ett gubblag nere i Madrid. Spelar du hela tiden? Nej, ibland får jag stå väldigt långa partier och inte göra någonting. Ja, men det är precis samma sak för mig. Det är helt förjävligt alltså. Ja, sen så skriker ju Peter då, kan vi vilja ha ett C-akkord eller ett solo? Och då är det klart man inte är med. Oskar, du spelar idag. Kom igen. Ja, jag vet hur det känns. Publiken där på högersidan, de är lite småfulla. Så jag var inte förvånad om det kommer en gintonic eller ett kyckling med flygande i luften. Va? Vad gör jag då? Jag brukar sticka in foten under bordet och stämpla dem med fotsidan. Blir han inte förbannad då? Jo, men hjälper inte det så brukar jag ta hans dam på rösten och alltså ge honom en armbåg i bröstkorgen.
Det låter bra, det gör. Ja, och hjälper inte det så brukar jag ta och ge honom en danskalle. Danskalle? Åker du inte ut då? Ja, brukar få en tillsägelse eller två, men och sen kan jag få gå ett eller två varv runt arenan. Men sen har man satsat respekt. Tobbe, sitter inte här och lurar i Sven massa dumheter. Vi kör nu, kom igen. Okej, så du tillhör inte någon klubb alls idag då? Nej, jag är helt bossman, som ni säger. Ja, okej. Har du någon agent? Ja, morsan hjälper mig lite med vissa bitar. Ja, okej. Var du spelat från tidigare? Jag har mest lirat trummor och sådär, men det är så jäkla dåligt betalt. Men jag tänkte, fotbollen är ju mycket stålare. Och tänkte man kanske kunde få till ett kontrakt som är mycket bättre än med glit. Ja, det ska inte vara svårt. Du ser ju fin ut i köttet tycker jag. Kan vi testspela lite med tipset lite kanske? Ja, låter ju bra. Skriver du ut kontraktet idag så inte? Ja, vi ses. Kan välkomna. Men tjejer, vad gör ni här? Vi ska ju vara på scen nu, kom igen! Men Henka, du har inte var det. Och här på sixpacket var han lite öm. Kom igen nu! Okbenet är lite ömt. Ström, jag på dig! Jan-Åke Lundberg, min gamla 70-talshjälte. Vad gör du i bastun med Nina? Ja, jag är mycket vitt faktiskt. Jag brukar bara spela krocket och ta en bastu och så. Nina, kom igen nu. Showen börjar nu. Vi ses efter showen sen. Ja. Det kan vi inte få, absolut. Nu verkar hela gänget samlad. Let the show begin.